Hej och välkomna tillbaka till M3. Idag, som ni säkert redan har läst på rubriken, ska vi prata om det kommande spelet Total War Warhammer 3. Det här är ett spel som jag kan typ ingenting om jag ska vara helt ärlig. Jag vet att det går ut, att det är ett strategispel, vet jag, man ska döda typ demoner och varelser. Och sen vet jag typ inte så mycket mer. Men som tur var så har jag då kollegor som kan mer än mig och som har fått testa det här hypade spelet. Det är ingen mindre än nyhetsredaktör Billy Ekblom. Jag vet att han är otroligt exalterad och vi ska prata lite med honom om det här spelet. Oroa er inte om ni kan lika lite som jag. Så jag ska fråga honom så att vi också får reda på lite mer om varför det här är så hypat. Och vi ska även få se lite när han spelar det här spelet. Det blir kul. Se hur det går för honom. Så jag tänker vi ringer upp honom och pratar lite om Total War Warhammer 3. Jag sätter på mig mina hörlurar nu. Hej och välkommen Billy Ekblom. Okej Billy, nu ska vi prata Warhammer. Ja, det är tanken. Ja. Jag sitter här med mitt stora gamer-headset och har precis spelat igenom en trial på Total War Warhammer 3. Alltså, you look the part i alla fall. Ja, tack. Jag hade inget annat headset att ha på mig, så det får bli så helt enkelt. Kan du låtsas att du pratar med en 5-åring? Och absolut, bara, som aldrig det kan jag. Har liksom rört den här spelserien innan. Vad är det för spel? Det är ett strategispel. Total War-serien går tillbaka väldigt långt i tiden. Har följt samma formula i stort sett hela tiden. Man slåss om territorium och världsherravälde på en stor karta där man flyttar sina trupper och så. Och sen får man ju då själv ta kontroll över striderna då. Och Total War Warhammer sätter ju en fantasyprägel på det. Det har ju tidigare varit mer historiska spel. Så det är fantasyprägeln där som är... Warhammer är ju ett figurspel från typ 80-talet, så det är riktigt gammalt. Men det har ju fått ny popularitet nu i och med de här spelen, garanterat. Så, och det här är då sista delen i Warhammer-serien. Okej. Och liksom, är det någon story eller är det bara okej, här, nu, kriga? Ja, de har inte avslöjat så mycket om storyn faktiskt i Warhammer 3 just. Det är ju ganska troget figurspelet, och om man ska tro figurspelet så slutar ju allting med... Det finns en jättestor ond force som heter Chaos, alltså kaos, som försöker ta över hela världen och starta om på nytt. Så här, döda alla helt enkelt. Börja om på ny kula. Och de ska man ju få spela som då i Warhammer 3. Det fick man ju redan i första spelet, men nu är de helt utbyggda med 4 egna arméer som består av en massa olika demoner och skit. Så de ska man få spela som. Kul. Ja, så det blir roligt. Det kommer ju bli väldigt episkt. 1:an var ett stort strategispel, 2:an var ännu större, för då kopplade de ihop 1:an och 2:an så man fick spela på en stor karta i någonting som heter Mortal Empires. Sen 3:an så ska man ju kunna spela precis allt över en enorm karta. Alltså Warhammer-världen är jättestor. Är det därför det är så hypat också? Det är det. Och för de 2 första spelen, de 2 föregående spelen i serien har ju blivit en väldig succé. De har sålt extremt bra. Och jag pratade med en av utvecklarna här bakom precis, Ian Roxburgh, och han sa det att med Warhammer 3 då har vi äntligen fått in all cash vi behöver för att göra ett maffigt spel. De 2 första har sålt så pass bra att nu får vi gå helt bananas med alla resurser som finns. Men varför dröjde det då så länge? För visst var det att 1:an och 2:an kom ganska tätt in på, typ 2016-17? Och sen, så det här... jag kommer inte ihåg riktigt. För det här i alla fall, det har tagit ett tag sedan förra gången. Så är det. Men det är också för att de har en ganska smart affärsmodell, Creative Assembly, som gör de här spelen. De släpper tillägg till spelet hela tiden. Nya arméer och lords som man kan kontrollera. Så de bygger ju på spelen allt eftersom. Och alltså Warhammer 2 är ett helt annat spel idag än vad det var när det släpptes. Det är mer än dubbelt så stort. Så det är lite som i Sims där man köpte expansionsgrejer. Ja, exakt. The Sims Pets eller typ. Ja. Men då, så egentligen kan man säga att Warhammer 3, det här är bara början. Sen kommer det byggas på också nu under året. Ja, det finns ju liksom ingen riktig gräns för hur stort det kan bli, känns det som. Men de måste ju knyta ihop säcken någonstans. Och det är ju lite den känslan de har nu också, utvecklarna. Att nu ska den knytas ihop säcken och då ska vi bjuda på det mest spektakulära.
man kan tänka sig. Vad är dina intryck då? Är det så här spektakulärt? Det är svårt att säga. Alltså, spelet släpps sent i år, tror jag. Vi har inte fått något datum. Och jag fick spela ett nytt spelläge bara. Det var det vi fick testa idag. Och det är ett lite Tower Defense-aktigt spelläge som går ut på att man invaderar en av kaos demonfurstarnas helvetesvärld typ. Med en jättefin ansamling av människor då. Så du var ska god? Ta koll på. Jag var god, precis. Jag spelade Kislev som blir en annan av de nya arméerna i Warhammer 3. De är de påminner om slaver i verkliga världen, alltså ryssar och polacker och liksom därifrån. De rider på björnar och har så här husarkavalleri som ju fanns på riktigt och så. Okay. Men var det kul? Ja, det var jätteroligt. Det var otroligt stressigt. Alltså det här nya spelläget går ut på att man ska ta över olika delar av en karta, vilket är nytt för just Warhammer Total War. Och i takt med att man gör det så kommer det mer och mer fiender in på kartan och anfaller den från alla håll, kan man säga. Och man kan använda resurser för att bygga barrikader och torn, beställa in nya arméer som man kan slåss med. Så man måste liksom hålla koll på sina resurser också under striden, vilket man inte har behövt göra tidigare då. Så det är väldigt adrenalinstint det här spelläget. Så riktig blodfest. Ja, en riktig blodfest kan man definitivt säga att det var. Det var en genomspelning, tog väl typ 45 minuter. Jäklar. Och hur orkar man det? Ja, så man blir ganska matt. Man får använda pausknappen mycket för att liksom tänka igenom vad man håller på med. Jag spelade 2 gånger, jag förlorade den första och vann faktiskt den andra gången när jag hade lärt mig lite hur det funkade. Och väldigt goda intryck av det, måste jag säga. Men det kommer som sagt inte att utgöra hela spelet, utan det är ett nytt spelläge då som de har låtit oss testa. Men det kändes väldigt lovande. De som har spelat tidigare Total War-spel kommer känna igen sig liksom i hur allting fungerar och så. Men det var en väldigt fräsch nyhet ändå, det här läget, tycker jag. Så överlag positivt perspektiv? Ja, jättepositivt. Det är liksom, jag är ju 800 timmar i 2:an har jag plöjt ner. Så jag ser jättemycket fram emot 3:an. Och alla nyheter som kommer då för en hardcore som jag, det är jättevärdefullt. Så att det inte blir exakt som att sitta och spela förra spelet. Liksom. Vi kan ju säga att det var helt rätt person från redaktionen som testade det här spelet. Ja, precis. Vi skrattade lite åt det tidigare just när jag visade hur mycket play jag hade på Steam då. 800 timmar, det är nog det jag har spelat mest faktiskt. Enskilda spelet. Sen Steam kom. Då tycker jag att vi hoppar över till att visa lite gameplay. Är det något du vill säga inledande? Välj klippet där jag vann. Alltså det var skitsvårt första gången, för jag fattade ingenting om någonting i stort sett. Och då hade jag ändå läst hur man skulle spela det här läget. Det var en sån här how you win guide. Men det blev för stressigt. Jag förlorade i slutstriden då. Men andra gången så var det mycket, mycket lättare. Ja, men det är otroligt. Alltså, även när man kollar på det så är det svårt att hänga med. Liksom bara vad det är som händer. För det är så mycket som blippar och det dyker upp. Ja, och jag börjar bli gammal. Jag är över 30 och då har man inte så bra reflexer längre. Jag tycker alltså, när man pratar om strategispel så ska man ha så här hög APM. Aha. Alltså actions per minute. Man ska kunna göra mycket saker snabbt. Jag kan inte det längre. Det är förbi sen. Jag blir stressad. Och ändå så är du inte lika gammal som Warhammer, Billy. Nej, jag tror inte att jag är det faktiskt. Men gammal är äldst. Kanske vi kan sammanfatta det, men jag vet inte. Det blir jättebra. Ja, men då så, tack för att du förklarade för mig. Så att jag vet lite mer. Jag hoppas ni som tittar fattade någonting också. För det blir lite, när man är upphetsad över någonting så blir det svårt att hålla isär egna intryck och hype. Det tror jag säkert. Och det kommer ju en artikel också om man vill läsa lite mer. Ja, precis. Den ska ju vara ute samtidigt som den här videon. Exakt. Så då får ni läsa mer kontrollerat vad det här faktiskt innebär, det här nya spelläget, och vad vi mer har för förväntningar på Total War Warhammer 3. Plus lite sköna citat från utvecklarna då. Exakt. Kommentera vad ni är taggade för, som vanligt. Och sen så hoppar vi över till att se Billy vinna. Eller förlora i Warhammer. Ja, välj rätt klipp. Follow the bear!
Taking point! On the march! With honor! Moving! Follow the bear! Taking position! Wing Lancer! Sarkar! Brace for full force collision! We take up arms! Gossars! Full tough Kislovites! Gossars! Karn's gatekeeper shows himself at last! Warriors of Kislev, prepare for the fight of your lives! A fool straighten the motherland anew!
Kislev! Tsarina Katarin! Retreat! Comrade! Sons of Kislev! Ursun commands! Warfare Riders! Break them down! The people's ruler! We fight for Ursun! Annihilate them! Cossacks! Excellent! For the motherland! Tsarina Katarin! Defenders of Kislev! Kislev's supreme leader! Hand is power! Wherever Ursun asks! For the throne! Kislev's vengeance! Find safety! I am the blizzard! Cossacks! Winged Lancers! The motherland goes to war! Annihilate everyone! Tsarina Katarin! Greatest of witches!
we stand triumphant. But Khorne is not the only dark god with a realm in this accursed place. The battle is won, but the war goes on. Come. We must continue our search for what is lost.